staden ligger våra kloster. Högste chefen heter Paternoster. Alla livets fröjder vi en neka oss. Vi vill bara leva för att späka oss. När vi vandrar hem på klara porra, vattnas till våra munnar torra. Och när vi har varit på porrklubb någon kväll och vi återsitter i vår trånga cell, då tar vi taget fortan på, då tar vi taget fortan på. Att man blir syndad då och då, det kan ju vara en person. Kvällen den är ful och grå, en där från gässa och trikå. Och är det skönt, då kommer taget fortan på. Biskopsströmmar sax är svårt att finna. Varför präster inte på var kvinna? Skillnaden är inte stor så att det stör. Och dessutom hänger prästens kappa för. Saken spred på glädje och förbittra. Ärkebiskop Sundby tappar mitra. Mässan måste hållas på ett högre plan. Själva tycker vi det börjar likna på. Då har vi tagit skjortan på, då har vi tagit skjortan på. Att man blir syndad och det kan ju vara en person. Skälen den är ful och grå, en där från gässa 82. Då är det skönt att gå med taget på.